Ja, hejsan gott folk, då är vi live. Hej signalen. Hej signalen. Box. Välkommen då alla följare och framförallt sheriffen. Ja, brukar tacka Morgan. Jag tackar så hemskt mycket. Ja, du hade något på hjärtat så du får börja med det. Tack. Ja, jag skulle bara hälsa dem som har kommit i chatten. Välkomna, det är trevligt. Absolut. Jo, det är så här att jag har fått läst på nätet och jag, ni som har hundar och jag har ju också hund, för så här, det är inte min hund men det känns nästan som Freja är min. Det är väldigt mycket ut i skogen och hon har ju alltid sprungit löst för mig, va, och så vidare, men då läste jag på nätet att nu när det blir så himla varmt så kommer gärna huggormarna fram ifrån sina gömslen och de är mer giftiga än någonsin nu i början när de kommer fram. Och de ligger ju ofta i rishögar och lövhögar och på bergknallar och så vidare för att värma sig. För att det är ju kalla djur egentligen, ormar. Och de ligger där och värmer sig. Och det är ju så här att också att om en orm känner sig trängd, det är då han hugger. Men kan han fly, alltså komma undan, då är det inga problem, va? Men jag vill bara uppmana er. Jag har nu mer att Freja i koppel när jag går i skogen för att jag inte ska riskera att det händer. För jag har ingen bil. Jag kan inte åka till veterinären om det skulle hända någonting. Och ska jag ringa till djurambulanserna, kanske inte finns här i Göteborg. Då kanske någon annanstans. Så att, det är bara ett tips till alla er som har djur och tänka på, tycker jag. Tack! Ja, då kan jag liksom vidare tänka, när du pratar om naturen och så kan jag glida in på det här med att alltså nu är det ju skönt, nu är det våren på väg och sommaren kommer anhalkandes också. Mm. Men så kan jag berätta till folket här och i chatten att i Halland, Hallands bönder ska lämna upp lite mark för att så, alltså sådana här blommor som är, ja, sådana här, i princip inte vi har längre. Det är sällan man ser. Och det tycker jag är en fin grej. Och det tycker jag alla bönder borde nappa på och göra likadant. Lämna en liten bit vid kanten av sin åker eller sådär. Ja, absolut. Ja, och jag bara svara Stefan snabbt. Där han ställde en fråga till mig. Och det är Stefan, det står fortfarande Stefan, min husvagn. På Elisabeths, när hon skriver, eller du skriver, det är ingen förändring. Hon får, det är ju bara profilbilden hon ska ta bort och ändra sig för hon sätter sin egen eller något annat. För att inte blanda ihop dig med sig. Så att, men det stämmer, den kommer upp likadant igen. Ja. Ja, jag har bara en parentes, Morgan, men jag blir bara förtydligad för Stefan. Han ställde ju ja, det är nog, blir nog många parenteser innan vi är färdiga. Ja, det är frågetecken och utropstecken också. Nej, men grejen är det att jag tycker att de ska anamma det här. Jag är enveten på det, för jag tycker att de sa det på radion, den där kommunistradion råkar jag lyssna på. Och då sa de det att ja, vi ska lämna en bit. Men det är för att binarna ska, de har ju i princip nästan försvunnit. Det är därför de gör så också. Det är inte bara för att det ska se grant ut, utan det är för bin och humlor och alla små insekter som gillar, som brukar vara, som jag säger, nosa på blommorna. Ja, men det är riktigt. Vi ser ju det att, vi ser det som du sa också när du kör bil, att inga insekter på rutan längre och så vidare. Och det är ju tack vare de här jävla snurrorna också som, ja, både döda fåglar och insekter och allting. Va? Och förr hade man ju när jag var yngre och när jag ung och hade körkort på bil, då var det ju väldigt mycket insekter på vindrutan. Det var ju nästan ett helvete på bort skiten. Ja. Nu ser du ju inte ens en fluga på den här jävla vindrutan. Ja. Nej, det är ju det. Så att det är jag menar. Jag tycker också att man kan hjälpa naturen med att odla en liten bit så här, så de hittar av mat och nektar och gud allt vad de lever på då. Jag håller med dig fullständigt, Morgan. Jag tycker det var jättebra att du sa det här. Vi ska värna vår natur och fauna, vet du? Absolut. Det är precis som han, Evert Taube, sjunger i sina låtar om allt blomster och
sådana ja, där. Ja, det är helt riktigt. Nej, det är helt rätt. Och, ja, vi måste ju tänka på, för annars försvinner alla insekter och det har de väl förstått vid det här laget. Mm. Så ser jag det på det i alla fall. Absolut. Morgan, nu har du en fråga där nere från Stefan med en husvagn igen till dig. Jaha, det var bra. Tack för det. Där var den, ja. Mm. Då kan jag bara säga som så att jag har inte ringt henne idag, men igår när jag pratade med henne så mådde hon bra. Så det är tack för frågan. Och vi ska eventuellt upp till midsommar och hälsa på det. Och hon sköter sig inte själv direkt, men hon klarar sig ganska bra trots allt och är klar här uppe och har en uteplats på nedre våningen där hon bor inne på gården, så det, och så är en granne bredvid där. De kommer jättebra överens, hela hyreshuset där. Men inte bara vara taskig Morgan, men du sa att hon var klar här uppe, men sonen har tydligen inte fått det. Jag håller med dig. Jag har bara retat med det Morgan, jag bara skojar, jag tar inte illa upp, det är bara på skojar. Nej, jag tror inte alls. Men det är ju en väldigt aktningsvärd ålder, alltså 102 år Morgan vet jag. Ja. Det är obegripligt. Ja, visst är det det? Fantastiskt, man kan leva så länge. Ja. Men jag tror inte jag vill leva så länge, för det tror jag inte jag vill. Jo, det vill jag faktiskt. Om jag är liksom... Vad ska man säga, om jag är klar i huvudet och... Klar i huvudet så att säga, va? Ja. Men jag menar Morgan, till vilken glädje, 102, du är ändå utlämnad till andra, så du ska ha hjälp på det ena med det andra, kanske inte med allt, men mycket i alla fall, va? För du är ändå nattingsfäll ålder. Ja, jo, så, visst är det. Vi kanske inte tycker likadant, men jag tror inte jag personligen skulle vilja leva så länge, jag tror inte det. Nej. Men det vet man inte, det som du säger, det när man är klar i huvudet och man är med i svängen och alltihopa, så ja, varför inte kanske. Ja, sätter det. Ja. Nej, jag börjar prata. Jag är snäll mot Ingmar nu, du fäktar inte så många. Jag är snäll mot det henne, det ska du veta, men jag tänkte... Jag hörde att du fäktar så många. Ja, det är. Ja, jag har faktiskt satt på tvn så hon kan se oss på små, ja, stor-tvn. Underbart, underbart Morgan, jättebra. Ja. Så det, jag kan inte höja ljudet för att då hör vi inte, då måste jag sänka på datorn och det går ju inte. Nej, men det är bra, det är jättebra som det är Morgan. Inga. Ja. Så är det. Mm. Ja, ja. Men okej, det är som vi sa, att det är jätteviktigt att vi får se lite blomster. Alltså, det viktigaste är ju för insekterna. Att de får någonting att... Vad är det heter? Pollinera heter det väl? Pollinera, ja. Men det är ju sant, Morgan. För det är ju faktiskt så att de pollinerar ju växterna. Så vi på nytta, det är ju honung och det är mycket annat. Så de gör att vi får mat, vill man säga, på många olika sätt. Ja, grejen är ju att... Jag får ju säga, de får faktiskt ursäkta mig, de här miljöpartisterna, men jag säger så här. På grund av att, alltså när det är något negativt så heter det ju på grund av. På grund av att Miljöpartiet har bestämt över huvudet på sossarna bara för att de skulle sitta i makten. Nu råkar vi komma in på politiken, men det är ju så, va? Så därför gick ju regeringen med på att de ska bygga vindkraftverk i Lappland, ska vi inte prata om. Jag pratar med en som är same. Det gäller att säga rätt här nu tyvärr. Men vilket fall som helst, ja, han säger till mig att du behöver inte säga same, säg som du alltid har sagt. Men det är en annan historia här på YouTube. Vilket fall som helst. Samerna där uppe, de gillar inte alls det med vindkraftverket där uppe. Det är för det första så de har också behov av det här med flugor och humlor och allt det där. Mm. Men för de måste ha sina renar i hängn. Mm.
Och det tycker jag, det tycker inte, de gillar inte det. Renarna blir stressade då. Mm. Och så sen då när det gäller till havs, ja då blir det ju, då är det ju många stora fiskar och delfiner och allt vad det heter. Som blir, de hör inte det knäppet som jag pratade om på grund av vindsnurrorna där ute, så det är inte bra. Och sen är det ju, som vi har sagt tidigare också, det, men det tål att säga många gånger. Ja, de är inga djurvänner, det är för att där fastnar det, vad heter det, fladdermöss, örnar och alla möjliga fåglar. Mm. Och även alla de här insekterna som dör. Och som vi har behov av för att kunna överleva. Mm. Det är ju samma, det är inte bara det att de dödar den här skiten på bladen som flagnar av, som är giftigt och åker ner i backen och fördövar naturen och så vidare. Va? Och sen inte bara det när de ska skrota de här jävla vindsnurrorna då. Det är ju miljöfarligt och det är så mycket skit med det också. Så att jag skulle inte få lov, och nu vill de ju göra till havs så en jävla massa sån här snurror. Jag är fullständigt emot det här med de här snurrorna, måste jag säga. Jag hatar det alltså. Vi ska inte ha det. Kärnkraftverk, fram med kärnkraftverket. Vad är problemet? Ja? Ja, nu har vi där Stefan, min husvagn. Nu ska vi se här. Bert Karlsson sa att fåglar inte spelar någon roll eftersom vi behöver vindkraftverk. Jag avskyr Bert Karlsson. Ja, absolut. Vilken jävla sten är han född under? Nu får vi visa rasistkortet bara för det. För nu jävlar, nu åker det fram här i morgon. Ja, bra. Ja, det var en bingevisning igen. Ja, Morgan heter jag, men det spelar ingen roll. Jag kan Morgan, göra... ja. Vad sa jag då? Johan. Johan, ja, Morgan Johan Pettersson. Nej. Men jag menar det, jag hatar det här jävla också vindkraften. Vi har ju kärnkraft, det är ju fan så mycket bättre och effektivare. Ha? Ja, jag skriver det här, nu har det hänt igen. Ja, precis, tappade mig och började brinna. Ja. Precis. Jag läste det på nätet idag också, just det hon skriver, Agneta. Det var det helt, ja, jag ser det att hon har skrivit det. Jag har lagt upp den där också. Ja. Så det står här på storbildsteven. Så. Ja. Ja, det skulle inte förvåna mig som han säger i Stockholm att han, Bert Karlsson, har investerat för att tjäna pengar. För det enda som finns hos den människan man tittar på han, det är dollartecken i ögonen på honom. Ingenting annat. Det är bara pengar. Jag lägger upp den. Ja. Mm. Nej, det var jättebra. Stockholm, ja. Så är det. Ja, så är det, ja. Nej, men jag tycker det är... Bönderna gör en jävla fin bedrift där ute i Halland. Och alla bönder borde göra likadant, det kan jag inte säga för mycket. Men är det inte så, Morgan, att bönderna försvinner mer och mer tack vare EU? De klarar inte av utgifterna vad det gäller diesel och omkostnader för allt det jävla pålager de har. Och då lägger de ner, och det är ju fruktansvärt att vi ska förlora vårt jordbruk. Jag fattar inte det, alltså det, vi måste ju ha vårt jordbruk. Försvinner det, då har vi ingenting. Jag menar, jag tänker på alla kossorna, får, getter och kalvar och hästar och gud vet allt. Nu på sommaren man åker kanske bil och ute och åker på landsbygden och ser det här när de går. Ja, det är ju en fröjd för ögat. Hundar, höns och tuffar och gud vet allt för det. Det finns inget bättre, tycker jag, att se. Nej, för jag tycker det är en fröjd på sommaren att höra en humla surra, humlorna surra som de säger i låten. Ja, jag brukar se dumle också. Ja, jo, det här också, Iva Johansson. Ja, det är viktigt med insekter för pollinering och trä, av träd, blommor, buskar med mera. Ha själv amerikanska blåbär, buskar med mera. Ja, men det är ju trevligt. Alltså jag tycker också det här med den levande landsbygden där, men man ser på tv ibland ett program när korna går på ängen och skuttar och äter och fiser och andra djur också. Och jag tycker det är så himla skönt att se det. Man blir så glad, jag blir så glad på det här.
Och när man ser detta levande landskapet Morgan, och det får bara inte försvinna bara de inte har råd. Vi måste ju låta dem få råd att driva sina jordbruk. Han säger här också, Stefan min husvagn, att vara bonde är inte lönsamt. Bryssel, eliten, vill förstöra förslava folket ska det vara. Under andra världskriget klarade sig Sverige på bra. Ja, och det är sant. Det har jag tagit upp också i egna videos. Att, för att, jo, jag säger så här. Socialdemokraterna, nu ska de få sin känga igen. Det är de som har tagit bort så många bönder. De har inte lyssnat på bönderna och de som bor på landsbygden. För det är tack vare, nu säger jag tack vare bönderna under andra världskriget som folket då fick mat på bordet. Och att vi klarade sig själv, vi klarade oss själva. Trots att vi hade stängt gränsen och det inte kom in några båtar med varken frukt eller någonting. Men det där känner de till bättre, de som var med på den tiden. Men det är ju inte bara regeringen, det är ju regeringen i första hand som gjorde att vi gick med i det här förbannade EU. Det är ju efter det som det har blivit så många. Det är ju EU. De styr ju vårt land. De bestämmer vad vi ska göra, vad vi ska äta, när vi ska skita och vi ska göra vad som helst. Det bestämmer ju EU i stort sett. Vi har ju ingenting att säga till om längre. Nej, alltså grejen är det att sheriffen Hasse säger då. Du sa så här att det är ju många bönder som har lagt av. Men ge dem förutsättningar då. För att det står ju här också. Vi måste få upp vår försörjningsgrad. Absolut. Det säger Mattsson där. Men som frågan är också hur Flemingen ska, hur var Sverige innan EU? Ja, det var fan så mycket bättre än vad det är nu i alla fall. För då hade vi inga problem. Då bestämde vi själva Fleming. Det var vårt jordbruk och allting. Det var inga problem då. Absolut inte. Jag kan säga så här också till Fleming att jag skulle vilja vända på frågan. Hur är EU nu jämfört med förr? Ja. Hur det var i Sverige? Ja. Alltså, jag tycker så här. Vi har ju fått undantag här i Sverige. Det är alltså inte för att det spelar mig någon roll, men jag tycker att rätt ska vara rätt i alla fall. Undantaget gäller ju Systembolaget. Det finns ju kvar det där kommunistiska, diktatoriska jävla Systembolaget. Ja, man gör det igår, Morgan, man får avbryta. De hade ju uppe det igår på det här programmet. Det är inte Agenda, det var ju det andra som de hade igår. Vad heter det programmet som var igår på det? Och det var ju hon, den jävla subban Hallengren, var med där, feta jäveln där. Så att då pratar de just om det som du säger med Systembolaget och monopolet och så vidare. Då var hon Hallengren, jag kippade folk igen. Men vad fan om jag blir subba igen? Men det är väl mitt eget beslut, det är min kropp. Ja. Det är ingen att jag bestämmer det. Nej. Ursäkta mig, men nu är Stefan här morgon, han frågar mig så här, om jag har bojkottat Lidl nu. Nej, inte jag har bojkottat. Jag köper mjölk, jag köper bröd och ägg och sådana där saker, men jag köper inget kött. Och jag köper kattmat till mina katter och godis och sådär till katterna. Men, och lite pålägg, men jag köper inga charkuterivaror, absolut inte, det gör jag inte. Sen började jag handla på Ica istället, men det var bara det jag ville säga till handen med Stefan. Men det var bra det Fleming skriver här också. Absolut, ingen bestämmer när man ska dricka eller röka. Ja, cannabis, det är ingenting för mig alltså. Det är... Nej, inte för mig heller, men det är upp till var och en, återigen, det är upp till var och en. Vill han snusa eller dricka eller öl eller röka cannabis eller knarka med heroin eller vad fan som helst. Låt dem göra det, men köp det lagligt. Ja, jag tycker inte, ursäkta att jag avbryter det här, så jag tycker inte det ska säljas någon heroin lagligt. Det tycker jag, det är Henning Morgan, det vill inte jag. Jag vill inte ha någon knark överhuvudtaget att det ska finnas på våra gator eller någonstans. Jag tycker inte det är hemma i ett civiliserat samhälle. Jag tycker inte det. Det här tycker jag är hemskt. Nu har Pogen fått tillstånd att bygga på jordbruksmark på 57 hektar. Bönderna blir överkörda trots att det sägs att vi ska odla
på svensk mark. Och odla svensk, menar jag, förlåt. Ja, det är inte klokt. Det är fan inte klokt, alltså. Ja. Det är samma med den här, för att återgå till snurren. Det var någonstans i landet nu, en kommun någonstans. Där kommunerna bestämt att de ska köpa in och lösa in hus. För att jag tror att det handlar om snurrorna. Jag tror att det var det. Och då ska de tvångsinlösa deras hus. De har ju köpt över dem fullständigt. Alltså jag bara undrar, hur länge ska det här få gå och pågå, den här diktaturen vi har, innan det smäller på riktigt, alltså, för att det här måste ju få slut. Jag säger så här nu, för att vara tjatig då, va? Ja. Så säger jag så här, när det gäller Systembolaget så tycker jag att bort med det. Det är gammalmodigt, det växer mossa på eländet. Det är jävla kommunist-fascist-fasoner att ha på det. Och nu när det ska bli gårdförsäljning på vin. Ja. Så att, jag menar, det är så gammalmodigt så det är inte klokt. Är inte vi tillräckligt vuxna nog att vi ska vara förmyndare över oss och tala om hur... Jag menar, nu kan du i princip skicka efter hur mycket sprit som helst nästan. Nästintill i alla fall. Och åka till Tyskland och ja, runt om i EU och handla fullproppat med sprit. Du kan säga som så att du ska köpa det i... Ja, du fyller 80 år exempelvis. Ja, det var ju det. Ja, ja. Det är ju som så att... du kan, nu säger du, om du säger så här... Jämna år. Jag kanske fyller 50, 60, 70 eller 80 eller vad du nu fyller. Och så kommer släkten. Säger du bara till tullarna där. Har du då inte åkt fram och tillbaka över den där och förhandla? Och de inte känner igen det där och aldrig sett det där nästan. Då går det igenom. Men jag pratade med en tullare då för länge, länge sedan. Och han sa det är... Det ska inte vara något problem om du liksom fyller jämna år och tar med dig. Men du vill att man ska kunna styrka det också, Morgan, då, att man verkligen ska ha den här pesten och var ska det vara pesten och så vidare. Ja, alltså det är ju förutsättningar så eventuellt att du ska kunna styrka det, men ja. Kan du då, de ser ju när du är född och allting och ser ju hur mycket du fyller och så det är inga konstigheter. Men nej. Vilket fall, vad jag vill komma till, det är ju så här. Det är så himla gammalmodigt Systembolaget. Många, när de intervjuar folk så de gjorde en enkät. Så sa de sig att ja, det är så många, mer procent som vill ha kvar Systembolaget eller inte. Men jag tror det beror på hur man ställer frågan. Men jag vill ha kvar det, eller förlåt mig, jag vill inte ha kvar det. Jag vill ha det i butikerna. Precis som det ska finnas på Lidl, det ska finnas på Coop, det ska finnas på Ica. Mm. Och det vill Ica-handlarna också. Men den här förbannade regeringen, nu ska jag se upp med att det inte svärar för mycket. För att då blir det inte, grönmarkerat, då blir det gult. Men, jag har inte fått något gult på länge. Jag har ingen gult på att jag svär som en borstbindare ändå. Ja. Ja, men nej, men jag tänker som så att du vet hur det är. Jag tycker som du säger, Morgan, att vi ska hålla på ICA, Lidl eller vad som helst, gå och köpa. Det kommer främma, för helt oväntat så kommer främma att jag åker ner och köper en flaska whisky bara på ICA. Och det. Vad är problemet? Ja, men vi är nästan intill omyndigt förklarade av både stat och regering och riksdag och den här diktaturen. Fleming säger ju monopol på alkoholförsäljningen. Det tycker inte jag. Det ska finnas i butikerna. Och sen är det en fråga som jag skulle vilja ställa till. Skulle det vara, kunde man inte ha både och? Så får man pröva både och på en kortare tid. Och så får man se vilket som går bäst. Jag tror inte Systembolaget, de har tjänat ut sin tid. Det är gammalmodigt, har jag sagt. Ja, det tycker jag med. Jag menar... Är man så jäkla rädd, ursäkta, förlåt mig, jag får borsta tänderna, ursäkta. Inga svordomar, men är man så himla rädd att man inte
ska klara av det här att det ska vara fritt i butiken, ja, då är det illa ställt. Alltså, då behöver man ju faktiskt söka någon annan vård någonstans, för då är man ju alkoholiserad, säger jag det så. Mm. Jag måste säga, inga det de säger, så jag gör inte reklam för droger här, nej, det håller jag med om, det ska vi inte göra, absolut inte, vi ska inte ha någon reklam om droger. Nu var vi inne på det med hasch och den skiten, men det är ingenting som jag förespråkar på något sätt, utan, så jag tycker inte vi ska ha det överhuvudtaget med i samtalet egentligen. Ja, här står också en... Immuna mot dina svordomar nu, Hasse. Ja. De orkar inte att bråka med mig. Nej, alltså jag säger så här att jag kommer aldrig ge mig på den punkten. Så det är det, för man åker över till Tyskland eller Danmark eller för att man ska kunna känna sig fri och åka över med bron. Ja, nu har jag aldrig varit över med den bron. Det ska bli intressant att kunna göra det någon gång. Mm. Ja. Jag har aldrig provat det heller faktiskt. Det enda jag har gjort, och det är ju lagligt, jag har köpt den här glas och plast, vad fan det var, med grejer som bubblade och så vidare. Och det var ju, kunde man köpa sen satser på i appellen då, va? Sån här... Ja. Nej, men det är väl lagligt. Jag ska säga så här. Ja, det stod och puttrade, var hemma då, och det var väl inget konstigt med det, men jag har aldrig odlat eller något annat, eller så jag har aldrig överhuvudtaget hanterat narkotika i hela mitt liv. Aldrig någonsin. Jag tycker ju Inga-Lilla har väldigt rätt där. Vi ska inte prata om droger, men... Man ska inte svära så förbannat. Bra. Bra, Ingmar. Ja, jättebra. Ja, verkligen. Ja. Men vilket fan som helst, så är det är väl mysigt, Hasse. Alltså, det är klart att det är skönt med en resa till Tyskland eller var man åker någonstans i EU. Mm. Och handla lite genom, det är inte det för att man åker över bara handla. Men man åker över för att det ska bli en upplevelse också, en trevlig resa, att ta med sig kameran och filma lite grann och så här. Och... Ja, men vilket fan som helst så tycker jag, det håller du med om, det håller även ni här på chatten med om, hoppas jag. Att kunna gå in och handla lite ost och handla lite annan mat i en butik. Och så sen samtidigt som du säger, alltså, om det råkar komma någon lite folk, så kan man köpa sig en flaska vin och ja, men, det ser man ju på engelsmännen. Man ser dokumentärfilmer och andra filmer, så ser man att de har alltid ett barskåp, eller att de har till och med att det står framme på ett bord någonstans med alla möjliga sorter. Mm. Och jag har fortfarande whisky hemma och fortfarande vin och öl hemma. Men jag har inte tagit det, jag har inte... Det ska ju... Jag har ingen... Är du inte rädd för att det möglar, Morgan? Vi möglar inte. Så länge det inte är öppnat, va? Ja, nej, det möglar nog inte. Det är nog ingen risk. Det tror jag inte. Det här möglar ingenting. Det hinner aldrig bli så gammalt. Det är bara jag som möglar. Nej, det tror jag inte du gör. Du är ju fräsch och fin som fan. Det är inga problem. Ja, det är sant som han skriver. Klarar man inte av att ha sprit, stå i skåpet, behöver man hjälp. Ja, det är... ja, jag har ringat till Nordhjälp på det kliniken sen när vi färdiga här. Ja, absolut. Nej, men så är det. Nu har vi kommit ifrån den här med det här. Men det var lite sprit vi skulle prata om. Utan det nej, var... ingen... Du hade någonting som du läste upp och sannolikt så var det vad du pratade om i början. Ja. Den här kan jag också läsa upp innan då. Om jag finge bestämma så skulle alla få hjälp, men i deras närområden närmast. Ja, det, ja absolut, de ska ha hjälp i närområdet. Det är så det ska vara, det står ju så i avtalet. Det är det här reglerna ju, men
En som frågar om jag har gåtor idag. Nej, jag har inte förberett, men jag ber om ursäkt för Agneta Nilsson. Och jag glömde fråga morgon också, men Agneta bad mig fråga där och jag tar lite ifrån fullständigt, Agneta. Jag ber så mycket om ursäkt. Ja, vi ska se om vi kan få någon i chatten här som kan ställa någon fråga, så lägger jag upp frågan. Mm. Det spelar ingen roll. Jo, det var grejer som jag hade. Och det här kommer från Nya Tider. Jag tycker, det ser jag, jag tjatar om det, att det ska ni köpa den tidningen, eller prenumerera på den tidningen. Och de har ju försökt att få in den på biblioteket också, för men där nekar de tidningen och säger att den är högerextrem och allt möjligt. Ja, det är i Spanien, ja. Kan man gå in på supermarket och följa hyllor med sprit? Ja, ja. Så är det. Det vet vi ju att hela EU, utom Sverige då. Stefan, jag var inte hos Jenny. Jag var hemma, jag och Joakim, vi var hemma hos Isa, heter hon. En följare här på tuben. En lite äldre dam. Gentil, jättetrevlig, snygg kvinna, parant på alla sätt. Väldigt trevlig middag var det, det var jättegott. Så. Så är det. Ja. Ja. Den var rolig, Agneta. Jag tar upp den igen. Ja, det är jättebra. Det tyckte jag var bra faktiskt. Ja, jag ska fortsätta med Nya Tider här då. Ja. De ska för det första inte få finnas på biblioteken. Jag har tjatat och tjatat på biblioteket. Jag vet inte om man kan stämma biblioteket för det. Men i någon kommun uppe genom Stockholm har de fått in det på biblioteket i alla fall. Det var en liten parentes om detta. Men så här står det i Nya Tider idag. Så lurade en jordansk familj staten på 10 000-tals miljoner. Och det här var en jordansk familj och dömts för att ha lurat Försäkringskassan på 10 000-tals miljoner kronor. Redan i början av 2000-talet när pappan Mohammed var i 50-årsåldern började han låtsas att han behövdes för att sköta, alltså han behövde hjälp i hemmet, med andra ord. Och det tog 20 år för Försäkringskassan att reagera. Alltså, vad säger ni om detta? Jag får lov att visa en bild på det här. 20 år innan de reagerade, Morgan. Ja, 20 år. Ja, det är ju sant. Syns det där, eller? Ja, men det är alla tider. Det syns jättebra där. Ja. Ja, det är inte klokt, vet du. Det är helt jävla sjukt, vet du. Ja. 20 år tog det innan de... Då kan man ju ställa sig frågan, Morgan. Hur ska de kunna betala tillbaka det? För det kommer ju aldrig att hända, eller hur? Nej. Mm. Nej, alltså, då undrar jag. Alla följare och alla i panelen här. Vad de tycker om det? Sådana här försäkringsbedrägerier. Det står jättemycket. En torska utan ärtsoppa och några pannkakor. Ja, det var ju bra. Jätte. Det var lite roligt. Jag funderar faktiskt på att göra pannkaka idag. Det är ju bara... Ja. Det är ju faktiskt... Ärtsoppa idag ni då? Jajamän, och jag brukar faktiskt koka mina ärtor själv. Så det var bra. Men det var... Nu gled jag från ämnet. Vad tycker ni om det är att de har lurat Försäkringskassan? Och det har tagit 20 år för Försäkringskassan att reagera. Ja. Alltså, jag fattar inte det, Morgan. Att det ska ta 20 år... Men hade det varit du och jag, Morgan, vi etniska svenskar,
Det hade inte tagit mig en dag, en halv dag, en dag. Så hade han ringt på dörren och frågat om du följde med och pratade med oss jävligt gärna. Alltså det är fan inte klokt det här. Man häpnar när man hör det. Alltså, det är bra svenska, alltså, då gör det ingenting. Då är det fan, men då har man piketen på en gång. Ja, alltså det är så här nämligen att det säger de inte i massmedia. Det är bara den här tidningen, vad jag vet, Nya Tider som har tagit upp det här. Och det är bra. Det är också, en bra tidning, Morgan. Sannytt tycker vi ska ja, absolut, men nu gäller det här fallet där, att den här jordanska familjen döms för att ha lurat Försäkringskassan på tiotusentals miljoner kronor. Alltså det, och det har tagit 20 år för Försäkringskassan att reagera. De har blivit straffet, och vad fick de för straff? Och har de blivit dömda? De har blivit dömda. De döms för att ha lurat Försäkringskassan. De har blivit straffet, ja. Det står väl längre in i tidningen. Jag har inte hunnit läsa den här, jag fick den i morse, men de måste ju få straff. Hade jag sagt bestämt så hade de ju blivit, medborgarskapet hade strykit så att de hade fått lämna Sverige. De skulle aldrig kommit in. Nej. Ja, så är det. Nej. Så det är alldeles för, vad ska jag säga? Slapphänt, det är alldeles för jävla slapphänt. Och så har vi ingen tjänstemannansvar. Hade vi haft det så skulle man ställt de här jävla tjänstemännen på Försäkringskassan till ansvar. Och då skulle man se till att betala det här själv med egna pengar, den jävla som har tillåtit det här. Det är jävla skam, är det bara det går. Ja, det där också, vad sa du det? Vi måste kräva stopp på att visa att vi omöjligt förklarar i tid och otid. Ja, det var något helt annat det där. Men okej. Nej, jag säger som så envetet att varför kan vi inte ta efter danskarna? Varför kan inte vi göra som medborgarskapet ska upphöra helt enkelt? Och så sen ska de inte vara i Sverige. De ska avskilja straffet utomlands. Man kan ju säga till göra upp med andra länder att de får sitta i exempelvis där de kommer ifrån helt enkelt. Varför ska de vara här? De har riktiga fängelser och straff som kallas för duga. Samma som Mona skriver här nu. Alltså det här, fan, det är inget. Det här med bilmålvakterna och så vidare. Alltså det är, jag vet inte vad man ska göra och säga om det, men det är ju något så jävla sjukt alltså. Ja. Och det pågår hela tiden. Så är det, och de försöker ju lura sig till alla möjliga sortens bidrag. Mm. Jag menar, jag vet ju bara här i närheten så finns det lägenheter stora, sån här, det ska egentligen vara konstnärslägenheter, men de har tagit in folk där med massa barn och grejer, och det är inte långt härifrån en sån nära konstnärslägenhet med högt i taket, högt upp. Jag har sett dem, vi har varit inne i grannens lägenhet för länge länge sedan. Nu har hon flyttat visserligen, men det spelar ingen roll, så är det. Och de betalar hyran för dem, eller vi indirekt med våra skatter. Ja. Så att ut ur landet. Jag tänkte på i samband med invandringen. Det finns väl, om det är Stockholm eller Malmö eller fan, det bor en Göbjärv som har tre kärringar. De har tre olika lägenheter. Och vad jag vet så har vi ju inte tillåtit med månggifte i Sverige. Det gäller ju inte heller i Sverige, men lika förbannat bara hålla på. Och de försörjer de med tre lägenheter. Jag menar, det skulle inte förekomma. Det skulle inte vara möjligt att göra det här. Men i Sverige är tydligen allting möjligt i det här absurdistan som jag brukar kalla det för. Det är allt möjligt. Jag kan inte förstå det bara. Nej, jag vet inte vilka det som viner med piskan så att de sossarna gör på det här sättet. Men någon konstigt är det. Bilderbergarna kanske ligger bakom och allting. Jag vet inte. Nej, för jag heller. Men det här var ju bra. Stockholm där. Svenska fängelser är
som deras lyxhotell. Ja, det är bara skrattat och skrattar åt Sverige. Och ja, det är så. De skrattar hela vägen till banken också. Mm. Mm. Ja, det är sant också. Det är det. Och straffet borde vara 3-4 gånger längre än nuvarande straff. Helt rätt. Ja, det ska inte bara vara längre. De ska sitta tiden nu. Har jag fått 10 år så är det 10 år på punkt slut på dagen. Det är inte en jävla minut innan 10 år är livstid. Då ska de sitta inne i livstid. Då ska de sitta inne så de dör. Det är viktigt för mig. Jag har alltid sagt så här, och det står jag för, jag ändrar inte en tum på det. Jag har redan stakat ut hur fängelsestraffet ska vara. Som i Texas i USA, tror jag är fortfarande. Och det är så här nämligen att det ska vara för mord, grova mord. Och även för om du smugglar narkotikasmuggling. Och även människosmuggling. Så ska det vara 150 år. Och där ska du sitta. Du får pruta 50 så är det klart sen. Så får du inte pruta mer sen. Så säger jag. Kommer alltid att säga så. Sen är det en annan sak när det gäller fängelsestraff. Nu glider jag från ämnet lite, men det måste jag göra. Och det är så här. De som stör ordningen på ett torgmöte. 5 års fängelse och höga böter. Och så sen ska polisen ha uppdrag att ta bort alla mötesstörare på politiska möten. Det står jag för. Stenhårt. Ja, det var en liten parentes utanför, men... Nu tror ni att Adam bet i äpple som Eva gav honom? Jag vet inte, det är en gåta, men jag vet inte varför han gjorde det. Varför tror ni att Adam bet i äpplet som Eva gav honom? Jag har inget svar på det faktiskt. Hon lurar väl honom på något sätt. Ja, då ska jag svara på det vad jag tror. Att han ville ha ännu mer äpplen. Nej, jag vet inte. Nej, det tror jag inte. Hej Mona. Många som ska jobba och betala det som de kostar. Ja, det har jag med Agneta. Det de sitter inne på och har gjort, det ska de betala med de pengarna de tjänar inne på fängelset. Varenda jävla krona ska gå till att återbetala, ersätta sina då som de har drabbats av de här jävla gangsterna, de här brottsofferna. Då ska de pengarna gå oavkortat till dem hela tiden. Ja. Ja. Alltså, jag håller med dig fullständigt där. Mm. Jag ska betala till den, ja, vad det kostar och så vidare. Men det värsta är i kråksången, det är ju faktiskt vad jag har hört på den där jävla dumma P1. Att det är bra. Kaliber heter det, något program där som jag brukar lyssna på som är ganska bra och hyfsat. Mm. Och det är ju det att de, det här var ju länge sedan. Det är det att många, det har de sagt på radio så det är inte jag som säger det. Så det är, YouTube får säga vad de vill. Men det är, de har sagt så här, det är somalier som skänker pengar, eller skickar pengar, förlåt mig, till sina hemländer. Och det rör sig faktiskt inte bara dem, utan det finns andra som gör det också. Och det rör sig faktiskt om miljardbelopp. Där är det mycket pengar som åker ut från Sveriges land. Mm. Så det tycker jag är... Men vad de ska få straff de här, det är... Jag skulle säga så här, att den här jordanska familjen skulle utvisas och aldrig mer få komma tillbaka till Sverige. Nej, verkligen inte. Och sitta... Jag bara säger att på den här matten Adam åt äpplet, han var hungrig sen i månaden. Han hade ingen kniv. Och Geja kom in sent, men du är välkommen Geja. Ja, absolut. Alla är välkomna. Ja, där skriver Mona, han var hungrig helt enkelt. Ja, det är ju så. Alltså, är man hungrig så äter man nästintill allt. Nej, men hårda straff och utvisning, ja, det är hårt straff att visa ut dem. Det är ett bra straff, tycker jag. Och så svenska... Men de har sitt straff i hemden, som du sa förut, Morgan. De ska inte bara skickas hem, de ska sitta sina egna jävla fängelser som kallas fängelser och är fängelser och ingenting annat. Ja, precis. Det är ett jävla hotell där ute hos de hemländerna.
Ja, nej, så ska det vara. Men så finns det en annan grej här också att ta upp. Vad säger du om det? Jag gillar inte detta, men jag vill höra vad ni säger. WHO vill ha mer makt. Ja. Vad säger du om det? Vi ska inte ha kvar WHO överhuvudtaget i mina ögon. Om jag fick bestämma så ska de inte få finnas kvar överhuvudtaget. De ska bort, tycker jag. Det är sant som du sagt det. Ja, så är det. Men Stefan Husvagn säger, måste jag säga, till panelen, jag mår inte så bra och kallsvettigt. Jag drar mig nog ha en fortsatt trevlig dag. Har det samma till dig, Stefan, och krya på dig nu om inte du mår riktigt bra. Du får du ta hand om det ordentligt och krya på dig, så ses vi nästa gång igen kanske. Ja, det säger jag också till Stefan. Och du är välkommen tillbaka när du är kry igen. Och jag håller tummarna för dig, Stefan. Det ska du veta. Var rädd om Det blir bra igen. Var rädd om det bara. det. Det är många som tänker på det här i chatten och vi också. Jajamän, här kommer Mona krya på dig. Ja, och jag är kry. Nej. Så att ja, det är hemskt det där. Man vet aldrig. En del människor har tagit en massa sådana där hemska sprutor. Vi har tagit två stycken och det räcker. Det blir inget mer nu. Apropå det, Geija säger. Jag kommer aldrig att ta en spruta. Inte jag. Aldrig. Kommer aldrig göra det. Ja. Så är det. Men Ja, man kan väl säga kallsvettas. Varför heter det så? Är man kall och så svettas man? Det är en liten motsägelse till ordet egentligen. Ja, jag säger det. Jag håller med också där. Det låter lite konstigt, kallsvettas. Jag är kall och ändå svettas. Men när man är varm, då svettas man ju. Då är man ju inte kall, för egentligen, man kan ju faktiskt fundera på det ordet egentligen. Ja. Det var bra det där, Jörgen. Absolut. Promenerade amerikanska fångar besökte svenska fängelser. Men de svimmar väl när de fick se det. Absolut. Nej, och så sen vill jag säga den här, en parentes om WHO. Och det är så här som du säger, det ska bort. Vi ska banne inte ha något sånt där spektakel, kallar det för. Verkligen inte. Vi ska inte hålla det. Vi ska inte sitta några idioter i Amerika och bestämma vad vi ska göra och inte göra. Nej. Nej. Den Det är saken. lyxhotell, ja. Det håller jag med om fullständigt. De har ju för fan bättre på våra fängelser. Och det har vi ju tjatat så mycket om det i alla tider nu. Att äldrevården och äldreboenden och så vidare. De skulle egentligen bli plats med fångarna, för de har ju mycket bättre på fängelser än äldreboendena har ju, med mat och allting. Ja. Det är så jävla sjukt, så det är inte, de skulle bara ha med vatten och bröd, knappt det. Så Ja. de hade näsan ovanför vattnet. De ska inte ha mer. Absolut. Nu ska jag komma in på ett helt annat ämne. Och det är så här att nederländska regeringen slutar finansiera boende för asylsökande som fått avslag. Vad säger ni om det åt folk? Vad sa du en gång till, Morgan? Nederländska regeringen slutar finansiera boende för asylsökande som fått avslag. Ja, det är kanon. Och det här står det Nya Tider det också. Det ska vi också ta efter. Men det går ju inte, det är grundlagen. De kan inte säga upp medborgarskap i det jävla aplandet här, för det är grundlagen. Men i Danmark kan man bryta medborgarskap. Det kan man säga upp och slänga ut dem, men inte i Sverige. Och du tror väl inte att det skulle hända här i Sverige, det som de gör i Nederländerna. Och ändå är de med i... Det här landet, det är inte vi, men regeringen och riksdagen alltså, sitter där. Det skulle de aldrig gå med på. Nej, och ändå är vi med i EU. Ja. Så att... Tyvärr, tyvärr. Ja, och det är inte bra, vet du, att...
De ska ändra på den där. Jag menar, varför kan inte, om Nederländerna kan göra det, varför kan inte vi göra det då? Men om du går till Danmark, de säger upp medborgarskap när någon gangster har gjort något som inte är bra och så vidare. När då säger de upp medborgarskap, då slänger du ut dem. Det kan vi inte göra här, för det går inte enligt grundlagen. Det går för fan att ändra på grundlagen som allt annat jävla skit de ändrar på. Vad är problemet? Ja. Ja? Ja, alltså, om de ville... Om det fanns en vilja som inte de går efter det piskan från Bilderberggruppen, det vet inte jag. Men för det första så skulle vi lämna EU snabbt som ögat och absolut inte gå med i NATO. Nej, men om vi lämnar EU till att börja med så skulle vi kunna sätta oss ner. Politikerna som är någorlunda funtade här uppe. Skulle kunna sätta sig ner och skriva om, det går att skriva om lagar på ett Jehu om man bara vill. Sätta in allt folk som finns, kunnigt folk, och så skriva om lagar som så att är det så att då ska vi göra som den nederländska regeringen, sluta finansiera boende för asylsökande som har fått avslag. Det är bara så. Men det är ju samma sak många med bidragskronorna, det här sociala, de betalar hyra, de betalar mat, barnvagn, de får ju allt. Stäng den skiten, den kronen. Du ska se att om du lämnar skeppet och när du ser att det kommer inga pengar, då är risken är väl där att det kommer bli mer rån och misshandel och allt sånt där. Men... Nej, ursäkta att jag avbryter det här. Rån och misshandel, kommer inte ske. För det ska vara polis som har makten, de befogenheter de har och Säpo och allt vad de vill. Söka upp alla deras gangsternästen och allting. Och, alltså, de som håller på med brott, de ska inte vara i Sverige. Och är det så att de har svensk medborgarskap så ska det göras som i Danmark. Begår det brott, ut. Jag skriver bra där, ja precis. Under pandemin ändrade regeringen på grundlagen om loppet av 3 dagar. Ja. Att de ändrar grundlagen nu och river upp återstånd. Precis, ja det är det jag säger. Jättebra Erik. Det är jättebra Erik Magnusson. Tack för den. Och det, det hade jag till och med glömt bort ska jag ärligt säga. Men jag kommer ihåg det nu när du har skrivit det. Så att... Och det går det på 3 dagar så går det att fixa så att de inte ska få upp, de ska inte få gör som i nederländska regeringen, sluta finansiera boende för asylsökande som fått avslag. Det kan man inte säga nog mycket, för att det var det bästa jag läst idag faktiskt. Det som han säger, stopp, det är Twixit, ingen jävla NATO, sluta lyssna på USA. Absolut, samma som Jörgen skriver det. Sverige ska vara en stat, hårda gränser, största. Ja. Men vi har ju öppna gränser nu, Morgan. Danmark har ju sagt att slopa gränskontrollen. Och varför gör de det? Jo, som jag ser det så gör de ju det bara för att då blir de av med skiten som kommer till, då åker de till Sverige. Då slipper ju Danmark de problemen, då får vi ta den här skiten. Och det är ju en jävligt smart fråga av Danmark, tycker de öppna gränserna så packet kan komma hit. Och det är ju väldigt smart i Danmark, men tyvärr inte så smart för oss kanske. Men då ska jag säga som så att jag tycker de är smarta i Danmark. Alltså det här... Det hör samman indirekt, det kommer in på det va. Alltså politiker Elsa Widding lämnar Sverigedemokraterna och blir politisk vilde i riksdagen. Det tror tusan det är, för att hon är en klok kvinna som de vill inte ha några som har huvud tänka med där inne i regeringen. Och då kommer vi in på det att hon har mycket grejer som hon vill ha sagt och säga. Säkert om det som vi har pratat om också nu alldeles nyligen. Om att man skulle kunna slå... Alltså de som vill ha medborgarskap i Sverige, de ska få avslag. Om de... man ska, som de säger, sluta finansiera boende för asylsökande som fått avslag. Absolut. Det är ju ändå det. Det är mer eller mindre som man röker ut råttorna från hålorna. Man måste röka ut dem på något sätt.
Och det är ju ett sätt att göra det, va? Och strypa bidragen och hyror och allting. Och då får de ju se att det funkar inte, då får de åka hem till sina egna hemländer där de kommer ifrån istället och hjälpa till att bygga upp deras egna länder. Det är också en sanning, ja visst. Ronaligan är lika med EU, ja. Det ligger någonting i det faktiskt. Ja, men det är ju så faktiskt. Ja. Det, men det är ett av... De ska kunna ge dem avslag helt enkelt. Det ska inte vara något problem med det. Nej, jag tycker inte heller det. Nej. Men när vi har en regering som den här Bingmutter som är, han är precis som Jönssonligan. Han har en plan, men han vet inte hur han hanterar det. Ja? Nej, alltså ursäkta mig att jag kommer lite grann utifrån ämnen, men så här är det också att vem var det som gav han en nyp i örat och sa att vi skulle gå med i NATO? Det var väl han, den förbaskade jädra Carl Bildt, nu höll jag på Sverige också. Men han, den människan, han kan sätta sig i knä på den här andra som är ogillad skådespelande. Kjell Bergqvist, usch, fy fasken vilka män. Men Carl Bildt, för att återkomma till honom. Vad fasken vill han egentligen? Vad har han här uppe, Carl Bildt? Det undrar jag. Som han har jobbat som minister, jag har också undrat det. Ja, alltså som vill att det var bra där, Inga Lill. Nej till NATO, nej till EU. Ja. Då får vi mycket pengar över och lite grann att säga till dem själva också. Men för att återgå till Carl Bildt, han är ju typiskt en krigshetsare och de som vill att vi ska vara med i NATO, det är indirekt en krigsorganisation istället, så ser jag det. Sen får de döma mig på det, det bryr jag mig inte om. Så, jag menar, vilken land i världen har inte ställt till med mest med krig? Jo, det är faktiskt USA. Och de är ju på våran mark nu och har varit och tränat med Aurora eller vad det nu heter. Och det, det är bara en tidsfråga tills de satt planera ut kärnvapenspetsar här också i Sverige. Det är horribelt alltså. Jag var med en gång på TV på hon heter Belinda. Jag var med i det här programmet som gick på Sveriges Television. Jag var med 2 gånger där och det var det bland annat en gång de kom upp med Carl Bildt. Så var det någon fråga och så svarade jag henne det. Och vad fan är det som är så jävla bra? Vad är det han har gjort som är så jävla bra, sa jag i tv:n i direktsändning där. Ja. Och så sa hon Melinda, ja det kan man ju fråga sig, vad är det han har gjort som är så jävla bra? Och det handlar just om det stolpkottet, jag kunde bara inte hålla käften. Nej, du citerar bara vad du sa, helt enkelt. Ja, precis. Det var ju bara så, va? Så det gäller ju inte här. Men det var ju på Belinda, det här, vad hette det programmet? Jag gick på tv, jag kommer inte ihåg vad det hette, jag var med ett par gånger där faktiskt. De hämtade mig i taxi och körde hemma i taxi för Sveriges Radio. Ja. Jävla många roliga grejer. Ja. Ja. Inna på en vackra personer här, vettigt. Tack Inga Lill, jag var blåhög i hela mitt liv. Många gånger på negativitet. En annan också, blå ja. Ögon. Ja, Agneta skriver att de kan placera hemma i politikernas kök. Ja, det kan de göra. Ja men det är helt rätt, Agneta. Men det är så här också. Alla politiker som vurmar för detta, och då ska det vara deras kök. Och alla som vurmar, för nu kommer jag in på ett annat, för den här invasionen och tycker att det är så bra med att det kommer så mycket folk till Sverige, då ska de bli tvungna att bo i deras, flytta från deras trygga områden och flytta till de här ytterområdena som de själva har skapat. Så ser jag det. Är det fel? Ja, det där var det. Ja, det är inte bara de som driver upp, det är mycket annan skit som gör det, vet du. Och så säger Sverige utan Mohammed är inte Sverige. Ja, fan, det var det.
Mamma mia med Abba. Han menar nog inte så, utan det är bara en liten... Ja, absolut. Jajamän, Debatt heter det programmet morgon på tv nu. Det stämmer, Mohammed. Debatt heter det. Och jag var med 2 gånger där i Debatt på, med hon, Belinda heter hon som ledde programmet då. Mm. Ja, det var bara en parentes, men det har ju varit ju. Ja. Nej, jag tycker det att ja, det politiska systemet som vi har i Sverige, jag gillar inte det om man ska vara ärlig. Jag tycker det är, och alla uppläsningar, och vi får ju inte reda på exakt vad som händer runt om i världen och Sveriges land, utan det får man alltid ta reda på själv. Jag tycker det är... men vad säger ni om det här då? För att hoppa till ett annat ämne. Ja, det byter vi ändå då. Ja, lokal topp inom Centerpartiet stäms för förtal, kallade oppositionella journalist för nazist. Ska man få ju använda det begreppet? Alltså det var en centerpartist. Han stäms för förtal, kallade en oppositionell journalist för nazist. Ska man få kalla en för nazist i tid och otid, eller? Ja. Jag vet inte, det borde komma till rätta sammanhang kanske. Man kan inte bara sitta här och bräka ut sig din jävla. Jag skulle säga till dig, Morgan, du är en jävla nazist. Jag vet inte vad man ska grunda det på. Man måste ju ha belägg för det man säger. Och jag menar... Ja. Man kan ju bara haspla ut sig, det är så. Det beror på vilket sammanhang det är så, men herregud, jag menar nazister, du har ju pratat om Hitler och nazismen och judar. Jag menar, vad är problemet? För det har ju funnits och det har varit. Vad är det som är så problem med det då? Jag fattar inte det. Inte jag heller. Man pratar om muslimerna, deras religion och bränner koraner, det är väl det. Det är väl skitsamma där också, jag vill möta om det. Jag menar, de får den bränna. Jag köper en koran, det är min bok. Om jag vill bränna den då så gör jag det. Jag har ingen annan jävel att göra. Så är det. Nej, alltså... I tid och otid har de ju kallat SD för det. Det här begreppet. Men... då ska man gå tillbaka då, som många andra har gjort. Det tar bara SA70 som har gjort ett jättebra program om Socialdemokraternas steriliseringar och allting. Ja. Som tillät dem att tåga igenom Sverige under andra världskriget. Och det fanns... Många får vara svåra på hans fråga, man kunde se det för SVT Play. Jag vet inte, bra video, för det var så länge sedan jag var med. Det var när Belinda hade det programmet, och det är bara att kolla när det var det programmet, så kan man ju scrolla den och titta då. För det är så länge sedan så jag kommer inte ihåg, och om man kan göra det, va? Ursäkta mig, var en parentes, jag ville bara svara på det där, många. Ja, så är det. Nej... Jag tycker det är att det är ett begrepp som man säger, måla på partier och folk olika stämplar. Och sen har de ingen, oftast är det för att de inte har något argument, motargument i debatten. Det är därför de håller på med den där grejen. Ja, de saknar andra ord liksom, man kan inte komma med andra ord. Kommer du inte med några andra ord, du har inte någonting där uppe att liksom komma med? Hon eller Geja skriver bra saker här när jag skulle köpa negerbollar, chokladbullar. Så negerbollar, det har det hetat i alla tider och jag håller med den. Jag säger också negerbollar, jag säger inte chokladbollar. Nej. Nej, för helvete. Och här är det en som säger så istället. Det gillar vi.
Det får det här göra. Han har ju sin tro, han Mohammed, och det respekterar jag om han tycker så. Och vi tycker, vi har ju våran tro, våran religion, och då får han ju anpassa sig, tycker jag, till det. Ja, så jag säger så här. Den som inte kan anpassa sig i Sverige, vad ska de göra här då? Alltså, jag ställer bara en fråga. Vad ska de själv göra? Ja, varför kommer de hit överhuvudtaget? Det undrar jag om morgon. Ja, absolut. Jag menar, det finns bara en väg, och det är ut ur landet. Om man inte kan anpassa sig. Så är det, säger de i Danmark. Det är inte jag själv som säger det, utan det är precis ett citat som... Det är ingen som har bett dem komma hit. Vi har inte skrivit till dem när de ringt dem och sagt kom till Sverige. Det är ingen som har gjort det. Aldrig i livet. Det skriver Mohammed, för pengar komma till Sverige. Ja, visst, det känner vi ju till, Mohammed. Jag säger inte att du har gjort det, men det är många som gör det för att de vet att det får man allting gratis här. Så att om han gör det vet jag inte, men det är allmänt känt att så är det ju. Och Sveriges riksdag och regering har ju gått ut och sagt kom till Sverige på olika språk. Jag bara, det är inte konstigt ut som det gör. Ja, det är bra, Geja. Ja. Jo. Nej, men då skulle jag... Om man ponerar att man gjorde så här, att vi åkte till ett muslimskt land och säger så här... Nu vill vi ha att det ska vara precis som här i Sverige. Vi ska ha svenska kyrkor. Vi ska ha våra böner i våra svenska kyrkor och allt det där. Undrar hur många minuter man blir kvar i ett sånt land då om det skulle vara så. Och vi vill kunna dricka öl, vin och allting. Så att nej. Och kvinnorna ska kunna gå i korta kjolar och vad de vill, bikinis, som de gjorde i Iran förut. Grejen är det att då skulle de säga i princip, skulle jag tro, att ni måste ta seden i vårat land som ni har kommit till. Om man nu kommer till ett muslimskt land exempelvis, va. Så det var bara en foten ut och så hej då. Och det är inget konstigt med det, för det måste man acceptera. Det är ju bara så. Antingen tar man seden dit man kommer, eller också är ju. Så säger jag. Han var besviken när han kom, skriver han Mohammed. Jag var besviken, men då kan du väl åka hem igen då, Mohammed. Om du blir så besviken, då kan du väl inte stanna kvar här. Jag tycker det är lite löjligt i så fall. Men vi ska inte hålla ett jävla halalkött och halalslakt eller det där andra skulle förbjuda. Det finns ju ingen vidrigare sätt att avliva ett djur på. Fy fan vad hemska ni är, alltså. Ja, men det är ju bra det hon säger här då. Aldrig mer McDonalds. Nej, jag äter aldrig McDonalds ändå. Aldrig. Det kan ju jag säga också, Hansen, att jag har aldrig faktiskt ätit på McDonalds. Och inte Big Mac heller. Det är inte något sånt där. Det har jag gjort, men nu har jag slutat. Jag är aldrig i stan. Jag köper aldrig någonting där heller. Och kommer aldrig göra det heller. Faktiskt. Nej, absolut inte. Ja. Är säkert 13 år. Ja, det kanske han är, Mohammed. Jag vet inte hur gammal är. Hur gammal är du, Mohammed? Kan du berätta hur gammal är för oss i panelen eller de i chatten? Det är säkert många som vill veta det. Om du kan vara ärlig och säga hur gammal är utan att ljuga. Ja. Så det är intressant att höra. Ja, absolut. Nej. Så är det. Jo. Jag tänkte så här att... 46 år igen. Tack så mycket, Mohammed. Det var snällt att du sa hur gammal du var. Ja. Det var ju ärligt, tycker jag. Om det nu stämmer. Så det var jättebra. Tack så mycket. Ja, det är jättebra. Ja. Men då skulle jag ställa en fråga till Mohammed så här då. Tycker inte du om vi som svenskar... inom sig, va? Skulle du åka till ditt för detta hemland och ta med oss våra seder och bruk
och inte anpassa oss på det minsta lilla sätt. Vi skulle dricka alkohol, vi skulle, kvinnorna skulle få gå klädd som de vill i bikini och allting. Hur länge tror du att vi blir kvar där då? Det är frågan. Han kommer från Irak tydligen, för han kommer från Bagdad. Han bor i, här kommit från Irak då, Salams land. Ja. Mm. Ja, ja. Jag ska fråga Mohammed. Varför kom du till Sverige, Mohammed? Och vad var det som fick dig att komma hit? För du har ju åkt genom många andra länder som du egentligen skulle söka uppehållstillstånd i första hand. Jag skulle gärna vilja veta det. Bara av nyfikenhet, Mohammed. Jag har ingenting emot dig, för jag har inte träffat dig. Jag känner dig inte och på något sätt så. Men du är säkert en jättebra person, det tror jag ju. Men jag skulle bara vilja veta varför du kom hit egentligen. Där var du i Sverige, det kan vara kul att veta. Mm. Ja, det får man ingen svar på. Jo, det kommer kanske. Men Mona skriver en bra, eller Jäja, men hon skriver så här. Jag och min mor blev uthängda på TikTok som rasister. Det hade stått och filmat åt på en busshållplats, det vill säga Malisfolket. Och herregud, där, vad fan är... Om du kan till... Om du kom till världen och bara, vad sa, då skulle du åka ut, då skulle du åka ut. Och varför skulle du göra det, Mohammed? Varför skulle du åka ut, varför kom till din basar? Eller, jag fattar inte någonting. Men, ja, det kan det säkert stämma. Om inte man sköter sig där nere så är det säkert så att man åker ut. Ja, men det borde ju vara här hemma också i Sverige, givetvis. Vad sa du? Ja, så borde det ju vara här i Sverige också. Ja, det är klart. Självklart. Mm. Men för att komma till saken så står det här också i Nya Tider. Han, en som kritiserade islam i sitt hemland. Ja. Och han hette, alltså det var två stycken avrättade män. Josef Mohammed och Fazeli. Som kritiserade islam. Jaha. Och de blev avrättade. Ja, det är ju, tycker jag, väl till att ta i förstås. Att avrätta människor, man kritiserar religion. Ja. Men Mohammed skriver så här, måste åka till Sverige, mycket pengar. Ja, pengar, ja visst. Ja. Ja, det är ju flyktig, ja precis. Ja. Ja, jag vet inte vad man ska säga, Morgan. Man blir ju häpen. Men han verkar ju vara ärlig i alla fall i det han säger, om det nu stämmer. Jo, alltså det är så här att men att det ser man ju det när de avrättas för att kritisera islam. Vad är det för religion då? Alltså det, ja, det kan man ju undra. Det undrar jag med. Ja, så det nej, vi gör som så att han får ursäkta oss, men vi tar inte upp så mycket nu mera, utan vi tar, ja, jag lägger upp lite kommentarer här för övrigt. Ja, jag är också ekonomisk flykting i Angered. Ja, just det. Mm. Nej, vad jag ser fram, nu kan vi gå in på det lite annat här också. Ja. Det var ju bra det hon skrev här, Mona. Ja. Jag tror inte alls att Mohammed är någon som är inne för att provocera och jävlas. Gå inte på det. Nej, jag går inte på det. Det har inte med det att göra. Det är bara det att vi ska ägna lite tid åt det andra också. Hade jag gått på det, Mona, så hade jag exploderat för länge sedan, det kan jag lova det. Det hade inte varit så lugn som jag är nu och sitter så här. Och sen får jag tänka på att det är Morgans kanal också. Så jag är tvungen att hålla mig lite i schack. Och det var en bra som Geja säger. Ja, det är samma här. Kommer aldrig att hända. Aldrig i livet. Nej. Så att, det är som hon säger, Mona, det är bara skit. Det är så han som fick en fiskepotta i julklapp. Alltså det är...
Ja, det kan hända att han är kanske så. Men det är inget att bry sig om. För han som nu så, han blir provocerad kanske. Och, ja, men jag låter mig inte provoceras. Det får, de får skriva. Hade jag gjort det som jag sa, hade jag gått igång direkt. Alltså jag har blivit vansinnig. Men jag bryr mig inte om det. För jag tycker att det är det att lägga kraft och energi på sånt. Nej, jag vill bara göra så. Borsta bort allt sånt där. Så är det. Ja, ja. Det står också mycket pengar det kostar. Och, ja. Så är det. Mm. Ja, det finns mycket att prata om. Men... du menar det här lakanet jag hade överhuvudet, menar du? Ja, nej, det har jag inte här nu. Det ligger någonstans, det här jävla lakanet jag hade på mig och solglasögon. Ja, det var jättekul faktiskt. Ja, man får skoja lite grann ibland och lätta upp stämningen, för det är så mycket tråkighet som pågår ändå. Vi måste försöka vara lite roligt också och kunna skratta, tycker jag. Ja, men grejen är det så här också att nu går vi ut över till ett helt annat ämne. Nu kan vi ta något trevligt. Nu går vi in, om ni inte har någonting emot det, att vi går in på dansband som musik och lite roligt nu till... är det något ställe som du känner till nu, Hasse, som... ja, mer än Liseberg eller så... Men, vad säger du om det att exempelvis Liseberg, att de inte bjuder på inträdet, åtminstone kanske en helg? Vad säger du om det? Nej, jag tycker det är dåligt. Det borde de kunna göra, tycker jag faktiskt. Och barnfamiljer skulle de kunna gå, tycker jag, eller åtminstone reducera priset kraftigt. Mm. Att de priserna de har, när de ruinerar en barnfamilj med tre barn kanske och två vuxna, tänk vad det kostar. Och det är inte bara de här åkbanden, de vill ha någonting, de vill ha sockervärd och de vill ha det och det ena med det femte. Men just inträdet, det tycker jag skulle vara självklart gratis, tycker jag, in på ett nöjd. De tjänar så mycket pengar där inne ändå på allt runt omkring. Tycker jag att de skulle göra det, slopa inträdet. Eller åtminstone reducera det kraftigt i så fall. Ja, men det här var ju bra. En svensk tiger. Jag har en fråga. Varför tror ni att det finns så många olika dansband i Sverige, men färre i till exempel Tyskland? Varför dansband stora i svenska själen? Ja, jag tror så här att, om man får lov att svara på det, att eftersom vi är ett körsjungande folk och vi tycker om att dansa och ja, helt enkelt, det ser man ju bara på hur många dansband har funnits i Sverige och finns fortfarande i ropet som, vad är det de heter, ta Sven Ingvars. Vad är det de heter? Lasse Stefans och många, många fler som fortfarande är i ropet. Och så fort att Liseberg eller något annat nöjespark i Sverige så kommer det dit dansband. Mm. Det har ju blivit mer eller mindre våra musik, så ser jag det i alla fall. Vad tycker du själv? Men det har ju dött ut med dansband. Det finns ju inga ställen du kan gå och dansa. De har ju inga ställen att spela på, för det kostar för mycket. Och om de tar för mycket betalt eller om det är omkostnader med lokaler. För vi har faktiskt inga ställen att dansa och lyssna på dansband idag. Ja, men det är inte helt rätt. Jag menar, vi har ju sagt det förut nu. De tog ju bort Generalen och Krokodilen som var jättebra. Och paren som var jättebra, nu pratar jag bara om Göteborg, va? Ja, som var jättebra här i Göteborg. Men det fanns sina orsaker till att, jag vet det själv, att de damerna som stod i kö där för att komma in, särskilt om de råkade vara blonda då, de blev trakasserade av en viss sorts folk. Mm. Så att de kom bara in där och drack kaffe, så det...
Ja, det är ju det. Och det var ju de som var så här dansnörda som gick in. De drack ju mera vatten bara. De tjänade inga pengar på dem. Och det var ju det som tror jag var problemet. Och därför såg de ut det här med det. Alltså det finns, vad jag vet, så finns det inga ställen i alla fall, Morgan, som man kan... Ja, då får du, Hasse, då får du åka till exempel det Öllared. Där kan du hyra in på en liten stuga och... Dansbandsveckan är på Malung eller på... Du har Malung nu, Morgan, va? Dansbandsveckan i Malung. Ja, vad stod det någonstans? Nej, det stod ingen sen jag säger det. Nej, okej. Okay. Jo, det finns ju... Inte hur mycket som helst, men det finns ju mycket, säkert så känner många i chatten till att det finns på i deras område, närområde också, att det finns att det finns ställen att åka till. Och jag tycker så här att Öllared bland annat. Jag har tänkt på det, att det skulle vara väldigt kul att åka dit och hyra en liten stuga där, och det ska inte vara så himla dyrt. På Liseberg, ja, men det är ju det är ju ingen dansbandställe. Ja, det är klart, det är dans, visst är det det, men... Jo, ja, det håller jag med om. Ja, att det är det. Jag håller med om att det kan vara kul att gå dit, kanske. Ja, men det är ju bara på sommaren det, tyvärr. Ja, men det är ju ändå ett dansställe, det är bara för de som vill dansa. Ja. Men jag vet inte. Jag är på träben nu, så jag kan inte dansa. Ja, du får träben också. Nej, men vad ska jag säga? Jag tjatar om Öllared, men det finns ju andra ställen. Det finns ju, vad heter det? Vad heter det? De här, Lasse Stefans brukar vara någon slags loge. Ja, logdans menar du? Nej, ingen riktig logdans, men det är en logedröm där du kan åka till och dansa. Om det är någon som kommer ihåg vad jag menar för någonting. Det finns mycket, man tittar på YouTube till exempel, så finns det många uppslag där det finns dans faktiskt. Mm. Så att... Ja. Men jag kommer in på en annan sak när du pratar om åka och resa och hit. Om vi nu kan avvika lite grann från dansen där. Det var en som skrev i chatten förut att om hur det ser ut med våra tågnät här i Sverige och våra tågtrafik. Nu har de ju ställt in alla tåg mellan Stockholm och Göteborg. Det går inga tåg dit längre nu. Och det pågår ju en loopstrejk. Mm. Och det ena med det andra. Och de har ju inte underhållit den här jävla järnvägen på så många år. Och Trafikverket, varför ska de ansvara för skiter som... Det hade de inte från början. Det var ju SJ som hade det då. Det här Trafikverket har ju bara ställt till det mer och mer. Och lägger om schema för sin personal så de inte kan vara lediga och umgås med familjen. Och det är ju bara elände. Och ska man då, som du säger, kanske jag vill åka tåg. Jag har ingen bil, jag ska åka tåg till Stockholm. Hur fan ska jag komma dit om jag inte har någon bil? Och det går inga tåg, eller kanske går bussar då. Och det ena med det andra. Jag menar, jag skulle vilja höra vad panelen säger, eller chatten säger om det med tågstrejk. Jag tycker det är bra att de strejkar. Jag tycker det är jättebra. Jag stöder dem helt ut, absolut. De ska kunna umgås med sina familjer och ha sina... Och ha sina schema så de skulle funka med familjelivet och ingenting annat. Sen de här jävla cheferna på den här företagen och lokförarna och deras arbetsgivare. Skit i den jävla arbetet. Han kan gå ut och köra sitt jävla tåg själv. Den här lådan som besitter den här vdn där tycker jag. Och det är vansinnigt. Nu har jag fått svar här, Hasse, lite grann. Ja, jag håller med dig. Men vi kan ju ta det och vi... kan utveckla det med den här loken. Men kan vi ta det direkt efter det här då? Jajamän. Ursäkta. Dagens danser, 10 stycken. Det finns Folkets hus i Ramvik. Och det finns Dalaborgsparken i Higgeliks. Heter det. Och så sen finns det Folkets park i Ellös, Kalle och Stefan heter det.
Fyris park. Och där uppträdde Martinez. Granbacken. Och där uppträdde Fernandos. Gröna Lund. Och så sen Kulturhuset i Möllan. Hasses uppträdde där. Ja, så det finns grejer att åka till. Ja, men det är ju inte Nerån. Det är ju så här Möllan i Möndal. Det finns ju då som du säger Möllan. Så har vi paketen i Liseberg. Men det är ju inte det. Det är ju bara något sådär, men... måste man kunna åka dit med bil eller buss eller någonting? Jag menar, tåg. Och det är inte tågen går. Men du fattar ju själv att det blir omöjligt. Mm. Jo, men jag pratar ju för alla här i chatten. Så i vårat närområde. Men jag visste jag håller med dig, absolut. Sen, vad jag var ute efter, det finns någonting som heter danslogen för dig som gillar att dansa till dansband. Aha. Och det finns alla möjliga program där och det är bara att gå in på deras sida där, danslogen.se eller vad det nu heter. Okay. Så där finns det mycket att titta på. Mm. Ja, ursäkta mig, men för att återgå till det här med tågen, vi kan lämna dansbanden där här. Ja, de kom inte iväg med tåget så det stod ju still. Ja, så tänker jag som så att det är ett bra sätt att cykla också. Men nej, det var bara ett skämt. Det var bara ett skämt. Åh, gode gud. Det var roligt, Stockholm. Ja, den ska jag ta vara på den historien också faktiskt. Så att ja. Just det. Så är det. Så visst finns det ställen att åka till. Det är bara till att googla på det. Som jag gjorde alldeles nyss. Jag googlade medan jag satt och pratade med er här. Jaha. Så skrev jag det på Google. Att var någonstans kan man åka för att dansa? Och då fick jag massvis med uppgifter var man kan åka. Man dansar i Örebro till exempel. Många som du vet är där. Nej, inget som jag känner till. Nej. Men sen har man ju ett bra ställe för oss här i Göteborg som om du åker bara över med Stena Line till exempel, då finns det dans på båten där. Ja. Och även på tyska båten så är det dans på kvällen. Och då är det väldigt kul för då får man till och med önska en del melodier vad man tycker själv. Det är inte alltid de spelar upp det man önskar men så ska det ju vara. Mm. Ja. Varför säger man rusintrafik när trafiken står still? Kan man saker går som tåget när tågen inte går alls, nej. Ja, just det. Ja, det var bra. Ja, vi hoppar över det där med dansen och så går vi in på kan vi, lite grann med musiken där och vad ni tycker mest om. Vad är det för musik som ni lyssnar på mest nu i dagsläget? Stockholm skriver det här. Agneta, för att resenärerna får rusa bredvid tåget till där det blir rusning trafik. Ja. Vad roliga kommentarer. Ja, det var bra. Ja. Men vad tycker du Morgan är att börja lokförarna strejka för bättre villkor och facket har ju stöttar de ju det och de kan ju inte ha ett familjeliv som en annan människa kan ha så det tycker jag de ska kunna ha bara att de kör i tåg så ska de kunna ha ordnade scheman så att det funkar för dem ändå. Ja så alltså jag tycker så här, jag tycker att jag är med på de som kör tåg. All personal ska ha sina löner bra löner och det ja men fråga Öystein Rönne vad han tycker nu är inte han här men ja, han är nog
Han har ju jobbat som lokförare. Han är inte lokförare, han har jobbat som lokförare. Nej. Men han har jobbat som det. Och jag tror nog att det... Ja. Jag vill att de ska ha det bra, va? Alla ska ha det bra som jobbar och sliter. Det är ingen... Ja, det tycker jag med. Absolut. Självklart. Men... ja, man ska vara... Men vad jag vill säga... Det är att ta bort det där förbaskade fackföreningen. För jag tycker att fackföreningen har spelat ut sin roll. För de bryr sig inte. Nu kommer... Hej Tim! Ja, det är Tim. Ja, hallå Tim. Vad kul att du kom. Ja. Stäng av M. Ett troll. Ja, men vad är... Men menar Mohammed. Menar han om någon. Ja. Stäng av honom. Ja. Vi gör det där. Vi gör det. Så det. Då var den saken klar. Ja, det var ju bra. Nej. Så är det. Nej, men jag... Vad var det det var nu igen? Alltså. Det var... Ja, det var med fackförening. Det pratade om fackförening och så vidare. Ja, ja, vad ska jag säga? Jag är emot fackföreningen, för jag ansåg det att jag fick inte någon hjälp av fackföreningen när jag var i förvärvsarbetare. När jag var i tjänst så att säga och bad om hjälp. Så, när jag fick ingen hjälp, och då insåg jag det på ett tidigt stadium att det gällde, ursäkta uttrycket, det där facket, det var... Det höll jag på att säga på ett engelskt ord om det. Det var inget bra, så jag gjorde så här istället. Jag tog alla de fackföreningspengarna som jag skulle betala till facket. Så tog jag en... Jag frågade på hemförsäkring att går det bra att göra si och så? Så ja visst, så de gjorde upp en grej där. För att, så jag var skyddad om det skulle hända mig något i arbetet. Både med pengar och allting, så jag... går det att göra som så att ni kan dra från min lön hit direkt en viss summa ifall jag blir arbetslös? Ja, det var inga problem. Det fixar de. Så att, kolla så. På den han i det. Tim, han skriver Tim att han är en hova. Släng ut den människan också. Jack U heter han. Släng ut honom. Vad finns den? Jaha, det. Ta väck den gamling. Alltså, det är så sjukt, det är så inte klokt. Är han borta nu? Ja, det finns en kvar, men jag hoppas du har spärrat honom. Ja, jag vet inte hur man gör det, men jag ska se det. Men jag har blockerat en där. Ja, men det räcker, för det är han borta i så fall. Ja. Jag hade jobbat som vietkonsult, det hade ju killar som satt på fackföreningen, så där nere på Järntorget hade sitt rum där nere. Och han var ute och jobbade en gång emellan, och så åkte han med ut och jobbade som vietkonsulent. Men han satt ju mest inne. Vi hade ett möte en gång. Då sa till han så här, för han köpte en hammare av 15 spik och spika igen den där jävla dörren där nere ni sitter och går ut och jobbar istället. För ni gör ju fan ingen nytta överhuvudtaget. Nej. Det var inte populärt att jag sa det, vet du, men jag gick ju facket jag med. Jag var aldrig med facket de sista åren när jag jobbade. Inte. Jag har även inte haft innan det, jag har inte haft hjälp på facket heller när jag hade problem. Så att, nej, facket för mig, det är redan som skiten, det är bara skit alltså. Ja, men det, jag får ju medhålla här lite, både dig och Agneta Nilsson. Håller med Morgan. Något fack har jag aldrig hjälpt, sina medlemmar. Alltså det är något fruktansvärt. De åker på resor och grejer, vet du. Jag ska ta ett exempel. När jag sökte jobb som vietkonsulent då. Jag sökte precis som alla andra. Och jag blev antagen. Men facket, hör och häpna, facket gick emot mig. De tyckte det att jag var för hetlevrad, jag hade för mycket temperament och det ena med det andra. Men sen så åker den där jävla som jag sa till, och han som jobbar någon gång ibland, åkte han med facket till Kina på den jävla utflykt de gjorde på våran bekostnad. Och det gjorde mig än mer vansinnig, vet du. Ja. Men jag
gärna farmorgan. Jag blev anställd som biljettkontrollant. Jag jobbade där 11,5 år. Men han fick skita i blå skåpet och han den där jävla idioten i facket som han är chef eller vad han var. Jag hatar facket. Jag hatar den här jävla fackföreningen. Jävla kärringar i synmöte är det. Synföreningen är det. Ja, för grejen är så här va, att jag upptäckte det när jag försökte få hjälp med fackföreningen av facket för länge, länge sedan. Och inte fick någon hjälp, utan han i princip, de var i princip på arbetsgivarens sida, så det ser man det va. Alltså, när jag väl hade gått ur, jag gick ur facket, när jag väl hade gjort det, och först och främst ordnade jag upp så med mitt försäkringsbolag. Så att det skulle fungera ifall jag skulle bli arbetslös. Och efter det så gick jag och sa upp mig från fackföreningen. Och de blev sura som tusan. Och, men trots detta så när jag har gjort det så sa jag så här, nu kan ni fara ända åt H. Och så sa jag något annat. Ja. Jag hade lust att sparka dem i baken. Alltså, jag var så förbannad på dem. Så de var helt jädra odugliga. Jag håller med fullständigt. De sitter, och det är sant som många har skrivit här, de sitter och dricker kaffe för våra pengar. Ja, det gör de. Nej, och ta de 800 kronorna eller vad ni betalar i fackföreningsavgift, det vet jag inte. 800 i månaden, det är ju inte klokt. Alltså, det är helt sjukt. Det hade väl räckt med 200 i så fall om det skulle vara någonting. Det här är helt absurt. Grejen är det att de pengarna kan man ta på sin hemförsäkring. Jag hoppas att alla här har hemförsäkring. Det går bara att prata med dem, se till så att de drar den summan ni betalar till facket. Drar det automatiskt. Eller om ni vill göra upp det med banken, att de drar en viss summa. Ni har två konton. Ett som ni tar ur er lön på. Det andra kontot har ni och spara pengar ifall det händer något inom arbetet. Och så ös på en riktig redig summa där, så ni vet, och rör inte det, utan bara om ni blir arbetslösa. Och strunta i det där förbaskade facket, för de hjälper, de bara, en sak gör de är bra på. Det är som den där som stack iväg för länge, länge sedan till Spanien. Jimmy Hoffa eller någonting från honom kallade honom. Och grejen var det att jag ser inte ner på någon som är tjock eller någonting sånt. Det är inte det. Men han var banne med, han bara åt och åt och åt. Och det fick han åt och drack och bara med kortnade hela tiden. Jajamän. Och fy fasken, bara där fick jag upp ögonen för det här jädra sossefacket. Ska det vara en fackförening så ska det vara en opolitisk sådan. Ja. Kommer aldrig att hända. Nej, man behöver inte vara med i facken. Det räcker med åkassan. Men... Så att, nej. De har spelat ut sin roll. Min kära Morgan, klockan 22. Vi har suttit i 1 timme och 40 minuter nu. Jag tänkte att jag skulle käka igen innan jag ska ut med Freja igen. Va? Så att, jag tänkte att vi kanske kunde runda av om ni inte har någonting emot det. Jag har ingenting emot det. Jag bara ska önska alla mera tummar upp. Och... tummar upp. Sen, jag tänkte vi bara ställa en kort fråga här till folket. Vad är det för musiker och musik de gillar nu idag som ni tycker lyssna på gärna så jag kan få lite lärdom själv också? Ja, det vet vi vem det är. Ja, den var bra. Jag är mullig. Ja, det är bra. Det är mycket att tycka om. Det är mer att tycka om, vet du. Absolut. Tack själv. Det ska vara något stadigt att hålla i. Jajamän, absolut. Ja, ja. Nej, men vi kan ta det där med musiken en annan gång. Så att, men musik, det ger mig glädje som de sjunger.
Men gå nu ut, gott folk. Nu ska du säga någonting annat också nästa månad. Ja, precis. Det var det du sa. Nu håll i er hatt. Håll i hatten nu, allt gott folk och alla chattare. Så här är det. Det är precis som jag går och pratar med dem på bilderna. Men det går ju inte. Jo, datumet är den nästa månad. Vilket datum var det nu? 8. Den 8:e nästa månad. Då fyller våran sheriff 80 år. Och vi hade tänkt, jag pratade med Hasse igår om detta och föreslog att vi skulle kunna ha en live den 8:e. Och jag önskar att ni kom med här då. Och är det så att det går att ha en live då, så att i så fall så hoppas jag att ni kommer med. För då fyller Hasse, sheriffen, 80 år. Och han har ju sagt bestämt att han inte vill ha någon hem till sig. Men gärna att någon skänker en Rolls Royce till honom. Det tar han villigt emot. Nej, jag skämtar bara. Ja. Nej, men vad säger du om det? Jo, men det låter jättebra tycker jag. Det var kul att fira tillsammans med våra följare på tuben och familjen. Så det tycker jag skulle vara jättekul på. Och prata med dem och kingsa på dem då också naturligtvis. Jag tycker det är lika roligt alltid, va? Men den dagen kan det vara lite extra roligt kanske. Ja, Mona säger ja, det vore kul. Ja. Ja, det hoppas jag verkligen. Det ska bli. Så den 8:e, det hoppas jag verkligen av hela mitt hjärta. Jo, men det blir ju inte mer bättre än man själv gör det, Morgan, vet du. Det blir bara så. Nej, alltså vi tar det från höften som man... Som man brukar säga. Även han heter Christer. Vi skjuter från höften. Just det, det gör vi. Att, ja. Okej, Morgan, då om jag säger vad jag tänkte säga så ska jag bara säga att jag tackar dig för inbjudan, Morgan, och för en jättetrevlig live. Och jag tackar alla i chatten som har varit med. Det är guld värda. Utan er, inget program, ingen kanal. Nej. Det är bara så. Nej, men glöm nu inte det den 8:e nästa månad. Hasses 80-årsdag. Och säg till nära och kära och så många som möjligt som kommer in i chatten. I hatten, eller vad säger. Det blir nog jättebra. Ja. Ja. Okej, jag vill också avsluta med det och tacka alla som skriver här så trevligt, utom med några andra individer, du nämner inga namn. Det var jättetrevligt att ni kom in. Stort tack till allihop, och att det är som Hasse säger, att utan er så finns det, blir det ingenting. Jag önskar er allt gott och njut av den fina våren som är på väg, och sommaren också för den delen. Så ha det så bra. Ja. Ja, kram till er allihop. Ja, det är samma. Ja. Jag säger så. Vad säger sheriffen nu då? Tjingeling. Tjingeling. Hej då.